Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro. Det är en bra bortamatch från våran sida. Vi har ett bra spel, vi kontrollerar matchen bra tycker jag, bjuder inte på så mycket. Men i vanlig ordning så är vi, tar vi inte betalt, vi gör inte mål. Och hittar vägar att släppa in kvitteringen. Bra styrning, men små marginaler igen som är emot oss. Men prestationen är bra, vi tar med oss mycket gott från matchen. Det är bara att köra vidare. Jag tycker framförallt att andra perioden så sköljer Timrå över oss och vi är inte alls det lag som vi vill vara. Jag tycker att vi är knappt två på puckarna. De är intensivare i forechecken, de vänder spelet snabbt. Vi är långt ifrån, de gör alldeles mycket ytor och det är bara roten i kassen här och ett stridande för mål som gör att det inte är värre än 1-0. Vi har tur att vi ligger under med 1-0 i tredje. Jag tycker att vår bästa period är de första 7-8 minuterna i tredje där vi faktiskt får tag i pucken. Vi bara vinner lite kamper. Vi gör 1-1 på den. Sen tycker jag Timrå igen. Vi tappar lite kommando ett par tre minuter och helt plötsligt så gör de 2-1 igen med 5 minuter kvar. Vi har ju samma sits mot Färjestad. Tappade på slutet en 1-1 match. Den här gången lyckas vi komma tillbaka. Har ett par bra lägen 6-5. Och får in den. Det känns ju givetvis som en vunnen poäng för oss vid 1-1 läge. Och vi får möjligheten att avgöra i sadden. Men jag tycker att vi har... Det räcker inte för oss över 60 minuter. Utan vi måste ha ett bättre insats. Sen är jag oerhört tacksam och glad över poängen givetvis. Och karaktären killen visar komma tillbaka.